någonting som är så enormt att vi har inte fattat det som har hänt igår kväll. 3:30 satt Maliks föräldrar klockan på natten till måndagen. Och då var det radions direktsändning som gällde. Jag vaknade ordentligt. Jag var helt vaken. Hoppade du på sängen och skrek? Ja, jag kan säga. Jag gjorde det, ja. Ja, vi tycker mycket om den. Och vi tycker faktiskt mer och mer om den ju fler gånger vi ser den. Vi har sett den 3 gånger. På bio, 2-3 gånger. Under arbetets gång. Efterpriset för bästa dokumentär på Oscarsgalan natten till måndagen så var Malik namnet på mångas läppar. Men när vår reporter Dennis Larsson frågade folk på hemmaplan så var det inte så många som visste vem Oscarsvinnaren var. Då är vi i Ängelholm och vi ska se om folket här egentligen vet hur Malik ser ut. Jag tänkte fråga dig, vet du vem det här är? Nej. Det är det. Är det jag? Nej, det är det inte. Nej, jag vet inte. Men du har aldrig sett honom? Nej, inte vad jag vet. Dig? Nej, det är inte jag. Nej, det vet jag inte. Vad tror du han gör? Programledare kanske? Ja, det är du. Nej, jag vet vem det är. Men det är inte jag. Du var lik. Det är Malik som vann Oscar för Search for Sugar Man. Har ni någon pratat med Malik om att det här skulle röra sig om en Oscar någon gång i framtiden? Nej, aldrig någonsin. Gången sedan 1984 som en svensk film belönas med en Oscar. Då var det Ingmar Bergmans